Hedlund. Inte Rodén, här är Djebali i debuten. Djebali spelar till Claesson! Vilket mål! Fram till 2-1. Och Elfsborg tar ledningen för andra gången ikväll. Men målet faller efter bolltapp i Östersund. Den passningen där från Marcus Rydén. Sen avvaktar Djebali. Och Viktor Claesson kommer fint in. Precis framför mål vid straffpunkten och får den perfekt. Från Djebali. Den passningen där. Och hur säker som helst Viktor Claesson. Men som du säger Mats. Bolltapp från Östersund återigen precis framför straffområdet. Vilket gör att Elfsborg kan bibehålla sitt offensiva spel och skapa den här möjligheten och mål på det.